Hjärtligt välkomna ska ni vara till Handicap OS och den här den första tävlingsdagen. Först ut är britten Andy McStraw. McStraw som ju har ett VM-silver från 2005 i Nagoya som främsta merit. Ja, han kom ju tvåa där efter ryssen Jubichenko. En väldigt stark insats från McStraw. Jajamän, mitt i prick. Och där kan det räcka långt för McStraw. Ja, jag hoppas att det räcker till en topplacering. Det kan ju vara tveksamt i de här sammanhangen eftersom det är väldigt bra startfält. Det var ju tråkigt att det skulle bli så här. Ja, jag vet inte om det kan vara någon tröst, men jag mår också dåligt. Jag har blivit degraderad. Jobbar på drama nu. Det är bara kommunister och bögar som jobbar med drama. Och det är inte jag som säger det. Sitt här nu. Ta det lugnt. Ja visst, där satt den. En riktigt fin träff av Ulrich Schneider. Där har vi nog guldmedaljen. En bra dag för Tyskland.